Hej och välkomna till min föreläsning. I livet, alla ungdomar i alla ålder, så får vi två frågor i livet. Den första frågan, eller första väg som vi måste välja, är att vi vet inte vad vi ska göra. Exempel, vi går gymnasium och efter gymnasium vet vi inte vad vi ska göra. Eller för gymnasium vet vi inte vad vi ska göra. Sen när vi har valt den rätta vägen, när vi är på väg, då får vi ofta stopp. Vi vet inte var vi ska ta vägen eller hur ska vi fortsätta den. Hur ska vi hålla oss kvar på den vägen vi är? Idag tänkte jag prata lite grann om hur vi ska hitta den rätta vägen först. Vad är det vi ska göra för att kunna lättare hitta den rätta vägen? För några dagar sedan hände det med någonting som gjorde att det blev för oförglömligt för mig. Och idag tänkte jag dela det med er. Jag kom hem en natt och jag var jättetrött. Jag var så trött så jag orkade inte ta av mina kläder. Så bestämde jag mig att sova med kläderna på. Och eftersom jag hade jättemycket att tänka på så kunde jag inte sova. Jag vände mig hit och dit. Jag vände mig mot en väg som var gulfärgad. Och vägen hade en tavla på bröstet. Tavla såg ut som att det står ett litet barn och drar en så stor sten. Under hans fötter fanns en frågetecke. Så mycket jag förstod målarens hjärna så ville han veta, hur är det möjligt att ett litet barn kan dra i sin en så stor sten? Jag tänkte efter. När jag kollade noga på tavlan, då förstod jag meningen bakom barnets styrka. Och meningen var att han stod på den där tavlan helt ensam. Det fanns ingen i närheten av det här barnet. Det fanns ingen. Och det betyder att det fanns ingen som kunde säga åt honom att han inte kunde dra i den stora stenen. Det fanns ingen som kunde säga, nej, du kan inte göra det. Och det jag lärde mig av tavlan, det var att man ska alltid göra det man vill. Man ska aldrig lyssna på vad andra tycker om det vi vill göra. Jag oftast brukar säga, när du frågar en annan, jag vill göra det här. Och han säger bara, är du galen? Då ska du veta att du är på rätt väg. När en annan tycker att du är galen, då betyder det att du har valt rätt väg. Fortsätt bara. Men det är inte så lätt. Vi i livet träffar eller bemöter oftast två jättestora och tjocka vägar. Den första vägen som är den väldigt stor, jättetjock, och det bygger vi oss själva. Det bygger vi själva. Att tänka negativt, att tänka, aha, okej, är det rätt val? Kommer jag klara det? Kan jag verkligen det? Är det verkligen bra väg jag väljer? Vad är det problemet? Problemet är att vi ställer oss framför en stor berg som är byggd av problem. Istället för att gå vidare. Istället för att kämpa på. Här blir vi lite säkra på oss själva. Och sen möter vi den andra stora vägen. Och den är byggd av andras åsikter. Oftast går vi till en person och säger, ah, jag vill göra det här. Det är min dröm. Oftast får vi väldigt spännande svar. De kan från ingenstans bara säga, nej, du kan inte. Och då, vad gör vi då? Vi går bara därifrån. Vi blir helt säkra på att det vi hade valt eller det vi hade drömt om var helt fel. Men så är det inte. Vi glömmer alltid. Och varför gör vi det? Jag kommer tillbaka. Det gör vi för att redan vi står bakom den stora väg som vi har själv skapat. Ah, det går inte. En annan bara vi ska göra. Du kan inte. Wow. Då är det ingenting. Okej, jag kan inte. Jag går bak. Men vad är det vi glömmer alltid? Det vi glömmer alltid är att vi ställer inte frågan tillbaka. Vi säger inte ett ord. Och det är varför. Varför kan jag inte göra det? 99% av folk som säger till dig att du kan inte. När du frågar varför kan jag inte? De bara, va?
Vad är det för fråga? Men om du svarar och de bara okej, de hittar på en ursäkt som du kan säkert skratta åt. Eller så vill du inte säga sanningen. Och sanningen är att personen innerst inne vill säga, bara för att jag inte kan göra det du vill, så tycker jag att du inte kan göra det. Det är sanningen. Sen. Yep. Sen har jag tänkt på en grej väldigt mycket. Att en del människor aldrig lyckas med att utveckla sig. Alla vill ju synas, eller hur? Alla vill ju komma på den hög nivå. Alla vill ju bli någonting. Men varför blir det alltid någonting fel? Varför kommer de aldrig där? Det har jag tänkt. Oftast tänkte jag, gick runt och tänkte bara, aha, Gud kanske bestraffar mig. Gud kanske ger inte mig. Jag är kanske för dålig människa. Jag är kanske dålig här uppe. Men så är det inte. Och det hände någonting för ett tag sedan som gjorde att jag kom på att varför vi människor ligger på olika nivå. Och det är, ja, jag stod på en vinterdag på busshållplats, väntade på bussen. Bredvid mig satt en gammal par. De höll varandras händer. De var jättegulliga. Pratade om hur det kommer se ut om det regnar mera. Kommer vi ta missa bussen eller kommer vi missa tåget? På andra sidan stod en tjej. Hon torkade sin väska. Hon var inte så glad heller. Pratade i telefon och sa, idag kommer jag väder jättedålig. Jag kom på en grej. Jag kollade. Så alla som fanns i närheten av mig tänkte bara på problemet som kunde komma på grund av vädret eller regnet. Men på andra sidan av vägen kommer en stora syster tillsammans med sin lilla syster. Stora syster såg inte så glad ut. Hon hade väska och höll i sin lilla syster. Sen slappte hon systers hand och tog boken över sitt huvud som en paraply. De kom. Jag slängde en blink. Sen fastnade jag där. Jag ser att den stora syster, hon är jättearg. Liksom bara, vad är det för väder och typ sånt. Men den lilla syster, hon lilla flickan, hon hade händerna så här framför regn och njöt av det. Hon tog emot, lekte med den. Hon var jätteglad. De kom in i buskuren. De kom in, så satt den stora systern ner sig. Men den lilla flickan sprang ut medan jag gick ut för att kolla om bussen kommer. Det kommer inte alltid. Vi vet ju liksom, vi måste vänta. Men vi gör inte det. Vi går alltid bara, kommer det? Nej, det kommer inte. Men i alla fall. Jag märkte att den lilla syster sprang ut. Och den stora syster blev orolig och bad henne, kom in. Hon lekte och sen hon kom in och sa till sin stora syster, varför regnade det inte varje dag? Stora syster kollade på Facebook och ignorerade henne. Hon frågade igen. Men hon fick ingen svar. Men jag fick min svar. Jag fick svaret att varför alla människor ligger på olika nivå. Det är för att det finns skillnad på människor och deras tankesätt. Inte på Guds gåva. Gud ger alla människor lika mycket. Sen är det uppe till oss om vi tar fram händerna och njuter av den. Eller gömmer oss från den och går iväg. Det var det. Sen, om man vill bli på hög nivå i livet, då är det viktigt att man står på andra plats i kö, inte på första. Om du står på andra plats i kö, då vet du din plats samtidigt som du har en förebild. Du vet, då har du någon att vinna över. Och sen när du vill jämföra dig, när du vill veta var du ligger, kolla gärna bak. Hur många är det som ligger bakom dig? På vilken plats du ligger? Du ligger på andra plats? Okej. Jag har en förebild, jag har någon att vinna över. Jag jämför mig med den.
som står bakom. Du vet jag. Okej, wow. Jag är på den bästa nivå, men ändå inte. Jag har någon att vinna över. Sen, det är inte allt. Att veta sin förebild. Att veta, att välja rätt väg. Att jämföra sig med andra. Det är inte allt. Man måste gå vidare. Och inte låta någon annan ta din plats. När du står i kö, då ska du inte stå kvar. Då ska du gå vidare. Han går fram, då går du fram. Han går fram, då går du fram. Tills du kommer till den platsen du vill komma. Nu när vi har lärt oss hur vi ska kämpa, vad vi ska göra om någonting fel, så var det hittills vi fattar vi. Men vad är det i fortsättningen? Ja. I fortsättningen ska jag förklara för er lite grann. Jag berättar lite grann om två tjejer. En heter Lara, en heter Sara. Lara och Sara, de var jättebra vänner. Men ändå inte. För att de bråkade alltid med varandra. Eftersom de hade oftast samma smak. Samma klädsmak, samma parfymsmak och så vidare. Lara var social och ganska rik. Men Sara, hon var blyg och ganska fattig. Lara och Sara båda blev 18, de två tjejer. De båda bestämde sig för att köpa en BMW-bil under kommande 10 år. Båda köpte en massa bilder på bilen och laddade upp några bilder på Facebook. Började drömma om den. Men de visste inte om det var deras riktig dröm eller inte. Men de tyckte att det här är vårt mål i livet. Att köpa en BMW-bil. Jag ska köpa en BMW-bil oavsett vad jag än gör. Jag ska bara kämpa. Det här är mitt mål. Köpa BMW-bil. Men Lara, hon efter ett tag gick vid en sjö, satte ner sig, frågade sig själv. Är det verkligen min dröm? Är det verkligen jag som springer efter BMW? Varför vill jag ha den? Hon frågade sig själv varför. Hur ofta är det vi frågar till oss själva? Varför? Det är inte ofta, va? Det gör vi inte, eller hur? Men det är viktigt att göra. Ibland tycker jag i livet, när vi bestämmer oss för någonting, då tycker jag att man ska sätta ner sig och fråga varför? Det är rätt spännande och rätt konstigt också. Det är inte ofta man gör det. Ah, okej, varför vill jag ha det? Nej. Men man bara, okej, skit i det. Jag vill ha det, så går jag det. Vill jag ha det, så vill jag ha den. Men hon gjorde det. Hon frågade sig själv, varför vill jag ha bilen? Då stängde hon sina ögon, satte ner sig, frågade. Och hon fick svaret inifrån. Vår insida ljuger aldrig. Det. För att vår insida är inte lika smart som där uppe. Men i alla fall. Så hon fick svaret och svaret var att du vill ha bilen bara för att alla andra vill ha det. Va? Okej. Okay. Alla andra vill ha det, det är därför jag vill ha. Okej. Okay. Hon stängde ögonen, frågade igen. Varför vill alla ha en BMW-bil? Varför är alla tjejer kär i det? Då fick hon svaret igen. Alla vill ha den bara för att alla andra vill ha den. Då fick hon svaret. Okej. Okay. Hon lämnade vägen som var inte riktigt hennes. Hon bestämde sig för att inte drömma andras drömmar. Hon bestämde sig att drömma egen dröm. Men det var inte så lätt. Yes. Och då satte hon ner sig igen. Ställde samma fråga till sig själv igen.
Varför blev jag intresserad av bilen? Vad var det anledningen till att jag ville ha den? Och då kom hon på att en av hennes arbetskamrater mobbade henne. Hon hade säkert någon sjukdom, den tjejen som mobbade henne. Hade sagt till henne att du är ful, du kommer aldrig få en bra bil, du kommer aldrig få en bra eller snygg kille och så vidare. Och då innersta inne blev hon bestämde sig att jag ska ha en BMW-bil och jag ska visa det. Men det var inte riktigt hennes dröm. Hon kom på att anledningen till det var att jag blev mobbad. Okej, men hon hade fortfarande inte hittat sin dröm. Hon visste inte vilken väg hon ska ta, vad är det hon ska göra. Och då stängde hon sina ögon och frågade sig själv. Det är rätt spännande och jag tycker alla ni som sitter här och alla ni som kollar på mig just nu. Så tycker jag att ni ska göra samma grej som hon gjorde. Och det är att innan ni bestämmer för någonting. Om jag fick veta att jag inte kommer att vakna imorgon. Om jag fick veta att jag kommer att dö idag. Vad är det jag vill göra som kan få mig att sova gott trots att jag är medveten om att jag kommer dö idag. Vad är det som jag kan göra? Det var ett spännande grej hon gjorde. Och då fick hon svaret. Hennes svar var att komma in i samhället. Och bli en av alla andra. Hon hade blivit mobbad. Hon visste att en kan inte göra någonting. Men alla kan göra något. Då bestämde hon sig att istället för att köpa en BMW-bil utbilda sig till psykolog. Hjälpa dem som har lite problem. Rädda samhället från mobbning. Och gå vidare i sitt liv. Sen, nu kommer vi till Sara. Wow. Sara, hon började spela teater. För att kunna köpa en BMW-bil krävdes massa pengar. Men tyvärr, ingen av de tjejer hade pengar. Och då, Sara bestämde sig för att börja spela teater. Efter 10 år hade inte lyckats med att köpa bilen. Wow. Sara hade fortfarande inte lyckats med. Men däremot, hon hade blivit känd i teatervärld. Hon hade kämpat 10 år. Hon hade kommit någonstans. Hon hade kämpat någonstans, men hade inte lyckats med att köpa sin drömbil. Hon var inte fattig längre heller. Hon kämpade och kämpade. Men som sagt, hon saknade fortfarande sin riktiga dröm. Hon innerst inne trodde hon att det där är mitt dröm, det där är mitt mål. Men det var det inte. Ja, och det blev något spännande. Det hände någonting som gjorde att hon fick veta. Wow, jag är på fel väg. Och det hände efter 12 år. Vad var det? Ja, det var premiär på BMW-bilen. Sista modellen efter 10 år. Hon hade fortfarande inte råd med att köpa bilen. Men hon bestämde sig för att åka dit och kolla på premiären. Ändå, eftersom hon gillade bilen så mycket. Där ser hon att Lara, hennes vän, hon var den första personen som köpte bilen. Hon blev chockad. Va? Hur? Varför? Och då hon blev förvånad och frågade Lara. Hur gjorde du det? Hur köpte du bilen? Hur hade du råd med den? Och då sa Lara till henne att det spelar ingen roll hur fort du springer om du springer på fel sida av vägen. Hon fattade ingenting. Hon frågade igen, vad är det du menar? Hon bara, för exakt 10-12 år sedan lyssnade jag på mig själv in i här hjärtat och hjärnan. Jag slutade lyssna på andra. Och då, hon fattade fortfarande inte. Men i alla fall,
Hon, Sara bestämde sig för att okej, nu ska jag också sätta ner mig och göra det här. Fråga mig själv, vad är det jag vill? Vad är det jag brinner för? Gör aldrig, ni där ute som kollar på mig, ni som sitter här. Gör aldrig det din pappa vill, din mamma vill, din bror vill, din pojkvän vill. Nej, gör det du själv vill. Vad är det du brinner för? Vad är det du själv drömmer om? Vad är det du kan göra 12 timmar per dygn utan att ha någon lön? Vad är det du kan göra hela ditt liv utan att be om hjälp? En del kanske säger att jag kan köra bil 12 timmar per dygn. Okej, gå. Den här, det är din väg. Någon säger jag kan läsa bok. Okej, gå din väg. Fråga dig själv här inne. Och det svaret du får är alltid korrekt. Nu, sammanfattning. Det var allt jag skulle säga. Det var att hitta din dröm. Jättegärna. Fråga gärna dig själv om ditt mål. Hitta en rak väg. Hitta en rak väg som går till ditt mål. Efter det, sluta lyssna på andra. De lever eget liv, inte din. Du bestämmer själv. Du kan klara allting själv. Det är inte någon annan som kan bestämma över. Tänk alltid på det positiva som finns i ditt liv. Och det jag har nämnt innan. När du står på andra plats i kö, du har förebild, du har ditt mål. Där du vill komma. Okej, du vet att det är rätt kö du står i. Inte liksom, du åker till USA. Och där står USAs kö. Alla flygplats. Och du står här och bara, okej, jag kämpar, jag kommer. Kommer du fram, du bara, ursäkta, gå och ställ dig där. Okej, då har du förlorat din tid. Men i början, ta reda på vad du vill. Sen, när du jämför dig med den. Ha en förebild, jämför dig med den som ligger ett steg efter dig. Gå inte, du behöver inte kolla. Okej, vänta, hur har folk i Afrikan? Okej, de har gett. Det är dåligt. Jag har jättebra. Tack vare Gud. Jag är på hög nivå. Nej. Kolla din kompis. Din närmaste kompis. Kolla den som ligger bara lite steg för, efter dig. Då vet du var du ligger. Då blir du innerst inne jätteglad. Och till slut. Jag tänkte att vår lärare och föräldrar har jättestor del i vår liv. Och det är därför jag tänkte att Alexandra, om du kunde komma stå här en stund. Hon är både lärare och mamma. Och jag, där ute som ni ser mig, alla lärare och föräldrar. Jag vill att vi ställer oss. Vi kan inte göra så mycket, men vi kan ställa oss för några sekunder. Bara för att visa att vi är tacksamma. Om vi kan ställa oss. Tack. Hon är Alexandra, en mamma och lärare också. Vi tackar alla världens lärare och föräldrar för det ni har gjort för oss. Tack så jättemycket. Jag hoppas att det var lärorik för er. Inshallah vi får ses nästa gång och då ska jag snacka om hur är det vi ska göra när vi hamnar i andra situation. När vi har hittat vår dröm. Vad är det vi ska göra för att kunna fortsätta med den? Tack ska ni ha. Tack igen. Ja, det var...